över. Vad har hänt här? Varför smyger Gisa ut ur Björn? Fuck. Hon bara, det är inte så det ser ut, så pass flyr. Kom då. Det du har gjort i natt. Fullsatt ikväll. Ska krossa Kosovo. Laxen. Jag har min klonade tvilling här. Och jag har Perm. I vanlig ordning. Vi inväntar. Början. Vi inväntar Filip Pelas och vår tredje bror. Du får en öl om du springer in helt naken på plan. Och där är vloggen igång. Pontus Jonsson kommer tillbaka till landslaget. Ställ upp för det svenska folket. Jävla typisk skåningar. Men du? Ja. Lite fjolligt att dricka öl kan jag tänka. Ja, det är det. Vem dricker juice liksom? Va? Det här är ju alkohol. Nej, det är piña colada. Det är inte ens det. Nej. Två då. Jag säger 2-1 till domaren. Jag är lite kluven faktiskt. Men jag tror 1-0 Sverige. Lite kluven är det alltså. Ja. Farm, har du klövt var någon? Men det viktiga är att spelarna har kul, inte att de vinner. Det vet du, Per. Det är sin gammal. Per, för fan, för det ryska folket. Nej, Per! Är det inte lättare att gå med byxorna på? Åh, oh, boys! Oh. Vem har klippt det här? Jävla tack, boys! Snart skiner inte Marek Hamsik, men det här får man ändå säga, det var ju fel, men jag försökte i alla fall. Jag gjorde mitt bästa, Perm för helvete. Här har du Kosovo sen. Ja, oh, exakt. Det kommer bli så. Åh, oh, det är gött av Kosovo. Böjs, jag tänkte på det. Nu ska vi ju till O'Larrys och supa. Om man är för full redan nu. Ja, det är Sverige att vinna. Yes, Sverige win, du vet det. Absolut. 11 personer spelar, inte bara en. Men om vi har 10 spelare och Zlatan liksom? Nej, nej. De allt tänker bara lämna fotboll till Zlatan. De tänker inte på, vad heter, grupp. Nej. Och därför jag tror Sverige utan Zlatan det är bättre. 38 år det räcker. 40 va? 40, ja, det är 40. Ja, det är 40, ja. Men de har beställt lite mer där. Nej! Vilken mörs du har då! What can you say about the match? Vi är 2-0 då. Fullsatt! 50 000 mörs! Har vi så mycket öl här som vi ska ge bort? Tror du vi klarar oss eller? Ha? Tror du vi klarar oss? Nej, det är bara början, det är bara uppvärmning. Och nu är vloggen igång liksom. Och jag är nystaggad och har skänken kvar och gult och blått på. Tre bröder. Nyaste värvningen. Tuxan, vad blir det ikväll? Good. Alkohol. Håll god ton! Du är intresserad av Filip sexuellt? Ja. Ja. Aj! Jag var på väg till det. Nej! Det är fan! Det är skärm! Jag går fan! Jag åker vattenskidor! De tar fel, det är jag som är riktigt med mig. Nej! Fel. Jo! Har de ens lika mycket i liksom? Nej. Där ska de. Det är så man ska se ut när man mår, vet du. Det låter som att det är på Danmark, va? Vi kommer följa. Ja, jag hör det. Ja, är det det? Vad är ni kända för? Vi är inte kända för att jag... Varför har alla ta bild med? Vi är kända för att vi är fulla och dumma i huvudet. Viktor, han pratade med dig alldeles nyss. Han håller på med YouTube. Ja! Vi andra är bara CP. Oh, yeah.
match det blir kalla på. Så här, andra halvlek i vår halvlek helt enkelt. Vad tror du själv? Det blir 3-0. Supernazister. Är det normalt att katter äter chips? Domar för. Ja, men bra match då, boys. Ja, 3-0. Bra jobbat, bror. För det svenska programmet. Vi tackar för idag. Vi gjorde det jävligt bra. Var det gött.